Bye, hey Spirito! Jag känner mig som Hajam som bara... Du vaj, du vaj, kom inte hit. Hungern min får du aldrig. Oh my god, when I smile I look like a fat Chinese boy. Ser ut som... Jag ser bara ut som ett ägg. Mm. Men gud, kolla, kolla, kolla! Hallå! Du ser ut som på riktigt, eller hur? Du ser ut som Super Mario! Ja! Du ser ut som de i Grinchen. Vill du vara med? Fy fan vad ful jag är där! Okej, försök att vara seriös. Utan... Nej, det kommer inte. Hej, hej. Idag är... Jag kan inte kolla på det. Idag är fredag. Party, party. Vi ska gå ut och parta. Vi ska gå ut med... Grejen med ditt ansikte, det ser alltså det ser inte ut som att det bara näsa som en missbild, det ser ut som att hela ditt ansikte är så upptryckt. Idag ska vi gå till klubb Griseknova. Där serverar det tryffel, öl och nötsvin. Välkomna. Alltså, ja, ni är mycket varmt välkomna och parta med oss ikväll. Helt enkelt. Eller vad säger du, Felicia? Jag menar, vi har ju inte så många kompisar. Alla som ser ut som oss är ju upptagna ikväll. De har bjudit på någon annan. De har bjudit på grisfest. Jag har hört att grisfest är en spansk gris. Ibland känner jag att jag behöver träna mer än vad jag känner. Än vad jag gör. Ja, det gör vi allihop. Jag menar, vem fan är inte lite fet? Förutom de som inte är det då. Men det är tråkigt att man är lite fet. Men jag brukar tänka att vi kunde också varit så här skidtränare. Men, men nu är det inte det. Vi kunde varit det, men det är vi inte. Nej. Jag brukar så här ligga och krama mig själv. Jag brukar tänka att man vill ju hellre krama den här fläskiga kroppen än att krama en pinne, eller? Hur ofta kramar du om dig själv? Men så här. Du har ju uppenbarligen problem. Ni är uppenbarligen ensam. Och vi måste krama dig själv. Okej, okay, men glöm inte att lyssna på vårt senaste avsnitt av, eller så kan vi inte säga. Glöm inte att lyssna på alla avsnitt av vår podd. Glöm inte att aldrig sluta lyssna. Lyssna! På podden! Nej! Vill du känna med mig? Mitt håriga ben. Mitt håriga ben. Drummen, mina är håriga. Får jag känna? Ja, okej. Okay. Lite håriga, men mitt är mer... Mitt är så långt, man, det är ganska mjukt. Mitt är så stort. Mitt är liksom ludet. Ja. Mer ludet än ludet. Må bra! Vi ses nästa vecka! Här är min sexiga blick.